du där? Hej, hej. Nu sitter jag med min pojkvän Jakob här. Och vi ska visa upp saker som vi har köpt. Ska du vilja börja? Ska jag börja? Här är en vit, långärmad tröja som jag köpte. Vad heter den, Jakob? Visconti. Okej. Den ligger i Göteborg i alla fall. Tyckte jag var fin. Ska jag fortsätta? Sen på Monkey så köpte jag den här stickade tröjan. Ja, den är väldigt mjuk och gosig. Perfekt att ha nu till hösten. Sedan så köpte jag också... Sedan hittade jag den här svarta. Om man nu ska säga att det är något korta tröja. Också från Monkey. Ska Jakob visa vad han har köpt? Köpte en mössa på Carlings. Jag ville ha en stor mössa. Och sen köpte jag en tröja på Stayhard med märket Things to Appreciate. Sedan så var vi inne på UVX och där köpte jag ett svart och ett brunt vinrött armband med typ olika Jesus-motiv på eller någonting. Och sedan så var vi i någon affär, jag vet inte vad den heter. Så köpte vi ett stort ljus. Det är Winter Curtain. Luktar typ nytvättat. Men det var allt vi hade att visa upp. Ja. Hejdå. Hejdå.